E-kursen tankeramar. Vi är oftast inte medvetna om våra tankemönster. Tankarna bara finns där och vi reflekterar sällan över hur de påverkar oss, känslomässigt och fysiologiskt. Men genom att bli medveten om de tankemönster du har kan du förändra dem. Det här kan vara särskilt bra när det gäller tankar runt problem som du har haft under lång tid och som kanske tyngt dig och tagit din tid och energi. Om du registrerar dig för Psykosyntesforums nyhetsbrev kan du få den här e-kursen gratis.